Jag går in i
till hans kompis. Hallå, kom prettiest of them all, that's me.
Let me, let me. Paris, skicka alla dyrbara fina kläder till Lotta.
fick jag en gåva av min far. En fin present när jag fyllde 4 år, som jag sen så länge hade kvar. Här i Björn Fredriksson begravs och hette han. En gång var han bara min och vi älskade varann. Här i Björn Fredriksson, hans nosten var barn. Jan var min bästa vän när jag var ett litet barn. Och jag blev gift och fick ett barn. Och så igår, när hon fyllde 4 år, fick hon en teddybjörn av sin far. Teddybjörnen Fredriksson, det jag som hette han. En gång var han bara min och vi älskade varann. Hans moster var galen. Jag la min bästa vän när jag var ett litet barn. Där i Björn Fredriksson. Spegel på väggen där, säg mig vem vackrast i landet är. Åh, drottning, du vackrast i landet är. Åh, drottning, du vackrast i landet är. Så glad, så glad, så glad.
Då skulle jag smita från honom och från mamma för att köpa 2-3 apelsiner i rad. Och vann jag sen en slant på enarmade banditen. Då till en flipperautomat gick jag. För man ska ju kröka sig till när man är liten. Man lär sig för livet på barnens dag. Snövit blir bara vackrare och vackrare för varje dag. Ha, till och med vackrare än dig. Den vackraste i landet är. Snövit vackraste i landet är. Det kan inte vara sant. Jag går inget till mellan advokat. Advokaten kom med till slottet. Att den aldrig kan komma snart. Kommer den aldrig snart? Du ska ge deras gå och döda snövet i den farliga staden. Nej, det kan jag inte. Du måste väl ringa till polisen. Ja, jag får väl göra det då. Och glöm inte hjärtat. Snövit! Jag följer med mig till stan. Vadå då? Kom nu. Thank you.
Spegel, spegel på väggen där. Säg mig vem vackrast i landet är. Snövit är vackrast i landet nu. Spegel, spegel på väggen där. Säg mig vem vackrast i landet är. Snövit är vackrast i landet nu. Säg mig vem vackrast i landet är. Drottning, du vackrast i landet är. Jag visste väl det. Thank you.
fluga fet som satan. Love sola sig på gatan och drömde förstått om fläsk och kött från kreaturshoppet. En fluga platt som satan låg överkörd på gatan och drömde länge om fläsk och kött, för det kan man inte göra när man dött. Hej! Hej! Är det någon som har dött här? Ja. Jag måste ta med henne. Det får inte. Hon måste till sjukhuset. Hon är ju död. Ja, hon får ju det. Vem är du? Vem är du? Jag är doktor Berglund. Du och jag.
Thank you.
Tager du denne doktor Berglund till mak och leva med honom och liv och lust ända tills han dör? Ja. Tager du denne Snövit till mak och leva med henne ända tills han dör? Ja. Thank you.
Maria, Camilla, Susanne, Helena, Tova och Magnus, Maria och Fredrik. Och jag heter Elisabeth. Ja, vi har fått bevittna en rolig föreställning här. Och ni kan inte tro vad de här ungdomarna har haft kul när de har repeterat in det här. Och det är inte bara roligt, utan det är en social historia som de som har jobbat med det här har uträttat. Det är mycket bra när man tar hand om ungdomar på det här viset. Och vi hoppas att de fortsätter. Och jag är ledsen att jag inte har med en bukett med mig. Men Elisabeth har ju jobbat väldigt med det här. Ni kanske vet att det är att jag är morbror till henne, men jag säger det inte för att jag är morbror, utan för att jag beundrar henne och alla andra ungdomar som har jobbat sådant. Här får du lite blommor från ditt barndomshem. Vi räcker ut en vänskapshand och nöjder.